En kurs nummer två då. Vad jag hittade nu då, det var att jag hittade ett register. Måns Birger här. Så jag hittade ett register som jag la in. Och det registret går till, ska se, frugan här. Maka, bom. Det går till, och vi måste refresha. Jenny, bam, 3. Det går till bouppteckningsregistret. Nu verkar det vara så, jag är inte bäst i världen på svar, men det verkar vara så att de har inte de här skannade. Så då testar vi och hoppar över till betalversionen. De tror jag har lite mer sånt. Och då är vi inne på Visby Stats. Och då så säger de att, om vi går upp här, då säger de säkert att oupptäckta register till räkenskap, kollekt, räkenskap, kyrka, register i församlingsboken. Bouppteckningar. Då säger de att de finns i, fram 1922 dog hon. Då finns de här alltså. Och då så kan det vara så fantastiskt att de har skannat dem. Och det har de. Men det hittade jag inte. Och då ska vi till F2A67. F2A67. Där. Och så hade de till och med sagt sidan, va? Sida 25. Och då så har vi här. Och det är alltså hennes bouppteckning, om vi har tur. Då är frågan, vilken är sida 25 här? Men det kan inte vara rätt. Vi är inne i F2A67. F2A67, nummer 1923. Jaha, det är så det är. Vad sa jag nu då? 25. Det är där är jag nu och då ska vi nog till nästa års 25. Där. Och år 1 september. Oj. Här i staden Visby laga bouppteckning efter fotografen Måns Birger Burselius, maka Jenny Augusta Burselius, född Johansson, som född den 9 september 1877, avlidit den 20 sist lidna juli, efterlämnade så som stärbhusdeltagare sin bemälde man med vilken hon ingått äktenskap den 2 december 1900, stämmer, samt sin moder Jenny Bernardina, änka efter år 1893 avled sotaremästaren Per Axel Johansson i Örebro. I denna förrättning är den avlidnes man tillställes personligen åberopande ett av honom och den avlidne i livstiden upprättad inbördes testamente. Så har vi tur så finns det med, enligt vilket den efterlevande av dem ska vara ägare till alla boets tillgångar. Det är såklart han vill det, och uppgifter enkelman under edlig förpliktelse. Och nu ser jag vad vi har då. Nu är det här ganska sent, men förr i tiden så fick man väldigt nere. Då man nere på vilka koppar som fanns. Så det här var ju lite tråkigt. Tillgång. Kontant 345 innestående. Aktiebolaget Gotland Bank i Visby. Pom, pom. Det var inte så mycket. Får vi se om det finns en sida 2. Det som är lite kul här då, det är ju att man kan få, vad heter det? Underskrifter. Aktiebolaget Svenska Handelsbanken på sparkunder. De har ju lite cash då. Obligationer. Och här nu, de har ju stått. Fickur, broschyr, armband, medalj. Det här var ju lätt att läsa också. Syltskedar, 2 stycken. Det är inte illa. 24 dricksglas, vinglas. Kan det stå vad han har för kamera då? En tårtspade. Likörglas, 12. Han är ju mer än vad jag har. Cheslong. Korgbord. Förkläde servett. Fåtölj.
pallar och så vidare. Så, ja, men det var ju det är ganska sent så man har väl lite bättre. Motorcykel 500 spänn. Inget märke. Ibland kossorna brukar man kunna stå namn på dem. Handpress, barometer, teaterkikare, elektrisk bordslampa, elektrisk styre, elektrisk dammsugare, det är inte illa. Korklåda, kristaller och diverse. 5000 nu. Och det kommer ett testament. Skriftställ, verktyg, lösören, kamera med kassett 25 stycken. Porträttlins, vykamera, kopierare, personen som nu mer fått beställning. Behållning 599. Vad står det där då? Efterskrift uppvisad vid vittnesförhör för dödsfälls skull inför Stockholms rådhus rätt för första avdelning intygas exklusiv. Inbördes testamente. Undertecknade äkta maka förklarar härmed vår yttersta vilja att bam, bam, bam. Stockholm den 7 maj 1909. Birger Birgersson och Jenny och hans hustru Jenny född. Ja, de har skrivit av. Det finns inga kopior med. Vilka vi personligen känner i vår närvaro och sedan instående. Ja. Där vi handlar med sund förstånd och frivilliga. Och det är de som har skrivit under där. Och här är John Cedia, Anne-Marie Persson. Bom, bom. Jenny Johansson född. Jaha, det är massor med människor som skriver under där. Vi borde väl ha deras underskrift också. Måns, han kan inte skriva styck. Namnet här, Måns Birger Bruzelius. Stackar. Ja, men det var ju lite kul. Och ska se om det är någon extra sida här då. Men det är det. Då kommer vi in på nästa tror jag. Ja.